Lev life, dö sen. Behandla AI som du vill att AI ska behandla dig. Då säger vi game, set, match. Christer Gardell, det här är Mammons rike. The kingdom of Mammon, economics, pop culture, finance, Mammons rika. Välkomna till Mammons rike. Här sitter jag med Agri Ismail och Åsa Linderborg som vanligt. Men dagen till ära, Claes de Fer, journalist, bon vivant och nästan bokaktuell. Ja, mycket på en gång. Tack så hemskt mycket. Ja, men du är ju en man med många talanger. Men skämt åsido, du har faktiskt skrivit en roman som kommer i dagarna. Skrivit en roman som kommer den 11 november. Ja. Det blir min 6:e. Men det är någon form av faktabok. Den lär oss hur man ska gå på teater. Nej, den är ett spel. Man kan säga att den börjar med ett teaterbesök och sen blir det en roman. Den heter Att gå på teater. Den heter Att gå på teater, ja. Det är en bra titel tycker jag. Tack så mycket för att du tycker det. Kommer du recensera den här, Åsa? Nej, jag har recenserat Claes en gång. Det är därför han sitter här och skälver lite. Och det gör jag aldrig om. Jag tycker inte Claes verkar inte själva. Det är du som själv. Ja, det gör jag verkligen inte. Jag tycker vi har kommit över det. Det är ändå 14 år sedan snart. Vi ska förtydliga för tittarna att Åsa, hon är ju fruktad bland annat för att ha recenserat Claes de Fer. Hon var inte så snäll. Men idag Det var det fruktad för att vara skicklig på litteratur. Nej. Det är det som spelar roll. Det går inte att komma Jag ifrån. önskar dig varmt lycka till. Hade det varit Jens Liljestrand hade jag inte sagt någonting. Mammons rika. Talesättet den som har flest prylar när han eller hon dör gäller inte längre. Nu handlar det istället om att maxa upplevelser i rätt tid och dö med 0 kronor på kontot. Idén till det här det kommer från boken Die with Zero som fått stort genomslag världen över. Och enkelt förklarat så menar författaren till boken Bill Perkins att du ska spendera dina pengar här och nu när du har energi och hälsa att njuta av frukterna. Och du ska spendera pengarna på upplevelser snarare än prylar. Agri, det här låter väl ganska sunt? Ja, jag tror det är bra för ekonomin också. Du tror att det är bra för ekonomin? Ja, Nej, men jag tänker så här att en medellön i Sverige 37-36 000 kronor kanske. Vi har sett hur folk bor i vilka sorters lägenheter. Man vet vad folk tjänar. Man bara, det där går inte ihop. Och det är ju arv. Det är det som möjliggör bostadspriser i Sveriges storstäder. Annars skulle det inte vara möjligt att sälja lägenheter för 10-12 miljoner. För att folk, alltså, man hinner inte tjäna upp till en handpenning. Så folk sitter där och väntar på att deras föräldrar ska coola så att man får lite cash och kan köpa sig en bostad. Och det är inte sunt. Så om föräldrarna bara spenderar allting, då är vi tvungna att ta tag i verkligheten. Och jobba hårdare och tjäna mer. Nej, men jag tror att marknaden måste sen förhålla sig till att det finns inte tid. Det är ingen som tjänar 10 miljoner. Men får jag fråga en sak? Är inte idén att man ska göra med pengarna så barnen inte ska ärva något? Ja, de ska inte ärva ett skit. Då får ju barnen ändå ingen möjlighet att köpa några lägenheter. Ja, men då kommer ju ingen ha råd med en lägenhet som kostar 8 miljoner. Då finns inte en lägenhet. Ja, du menar att det kommer sänka priserna över... Ja, det kommer måste. Men det resonemanget bygger på att alla har väldigt rika föräldrar. Ja, som jag tror att de flesta i Stockholms innerstad måste ha. Jag trodde att man lånade för att köpa dyra lägenheter. Men en handpenning, en lägenhet på 10 miljoner, handpenning på 1 miljon. Hur lång tid tar det att jobba upp sig till att spara ihop de pengarna? Men när värdet på din bostad ökar snabbare än du sparar ihop. Alltså det är ett nollsummespel. Det är Thomas Piketty som du tänker på här. Ja, bland annat. Ja. Claes, det finns ju ett gammalt fint talesätt. You never really own a Patek Philippe. You merely look it after for the next generation. Absolut, ett av de fina. Det här går ju emot allt som liksom av att bygga upp kapital inom familjer och precis som Agri är inne på. Ja, men det jag reagerar på det jag hörde resonemanget. Min tes har alltid varit att alla smarta människor i Stockholms innerstad har flyttat hit från en mindre stad på landsbygden. Jag är ju från Motala till exempel då. Och då tror jag att Stockholms innerstad befolkas ju till mestadels tycker jag av lantisar. Och då tror jag tror inte att de här har så rika föräldrar. Så jag tror att det kommer bli en liksom, kraftig besvikelse. Sen så tror jag att hela den här tesen är feltänkt från början. För jag skulle önska att folk snarare inte tänkte att de måste tjäna så mycket pengar. För det här bygger på att du blir får jättemycket pengar. Sen kommer du på att du är gravt olycklig av alla pengar. Och då ska du göra av med dem. Alltså, det vore bättre om man jobbar inte fullt så mycket. Trampa inte folk på tårna. Liksom, gå inte över lik. Och sen så tjänar du lite grann pengar var flitig. Och så gör du roliga grejer under tiden. Och sen dör du när du är lycklig. Är det ett väldigt nyrikt sätt att resonera på?
Alltså, du kan ju inte resonera på något annat sätt kring det här om du inte är rik. Det här är ju verkligen den rike mannens eller kvinnans förmån att kunna säga att jag ska dö fattig. För de flesta handlar det om att bara hålla sig flytande. Jag gillar ju den här idén att man inte ska ärva överhuvudtaget. Det är ju en av punkterna i kommunistiska manifestet. Liksom förslag på åtgärder. Och det tycker jag är sympatiskt eftersom privategendom är ett problem i sig själv. Men jag måste säga att de pengar som jag har tänker jag ju ändå att mina barn ska få. Och jag är väldigt glad över att kunna ge dem någonting som gör att de till exempel skulle kunna köpa en bostad. Och det här har gått så långt så att jag inte unnar mig själv saker trots att mina barn aldrig har begärt någonting. Och då blir det ju fel. Men jag kommer ju från en familj också där det inte finns någonting att ärva. Och då tror jag att man vet vad pengar liksom kan betyda för nästa generation. Om man aldrig kan se fram emot det här överhuvudtaget. Men jag tänker också för att det här väcker ju liksom den inre liberalen i mig. För att jag tänker att mina pengar är mina att göra vad jag vill med. Om jag vill ge dem till mina barn eller mitt barn. Han är ju gullig och så. Just nu skulle han få allting. Men om 30 år, vem fan vet vem man har blivit liksom. Och att vi i Sverige har bröstarvingeregeln som säger att barn måste få 50% av det du har. Det tycker jag alltså, det är skandal. Varför tycker du? Ja. De ska inte, alltså, vill jag ge alla mina pengar till en katt som någon kvinna i USA gjorde med $60 miljoner eller vad det var liksom, då ska jag kunna göra det. Men det kan du göra. Du kan ge bort allt du äger så länge jag idag. Ja. Det kan du faktiskt göra. Men det här med bröstarvingen systemet gillar jag därför att det betyder att föräldrar inte har en hållhake på sina barn på det viset. Okej, det har jag tänkt på. Att man jättemycket amerikansk drama handlar ju bland annat om att man ska bli arvslös. Vilket skapar extrema konflikter i en familj. Jag tänker att det här säger ganska mycket om Bill Perkins och hur han har uppfostrat sina barn eller vad han har fått för barn. Han har 2 döttrar då. Han vill inte att de ska ärva någonting. Det kan ju vara för att han har inte varit särskilt engagerad farsa och då har de blivit douchebags. Men tror ni? Han vill inte att de ska få ärva. Är de douchebags? Det vet man ju. Alltså tror ni på det här? Därför att så säger Bill Gates också. Nej, våra barn ska inte få ärva någonting. De har jättestora... Allihopa säger det. Det är det nya svarta. Och de säger att de vill betala mer i skatt. Gör de ju inte. Det här är bara... Det är en Potemkin-kuliss alltihopa. För det är klart att de ser till att deras barn har det gott. De har en trust fund. Sina generationer framöver. Sen har de ju socialt kapital. Alltså de har ju väldigt mycket som gör att det inte kommer råda nöd. Nej, det är så att det är mycket fastigheter som helst. De här barnen då som uppfostrade av föräldrar, då är det punkten när de får reda på att så här, du ska inte ärva någonting. Är du fostrad för att göra det? För får du reda på det nu 35 år och du börjar säga så här, Jonas, du som ett exempel. Du verkar vara en slashas, du ska inte få några pengar, men har du levt i 35 år och tänkt så jag behöver inte plugga för jag kommer få ärva så jävla mycket, då är det ju väldigt orättvist av föräldrarna att göra på det sättet. Tycker jag man ser på folk som har räknat med att få en sudd ut och sen så har föräldrarna blivit bankrutten och sånt. Får ju liksom det blir ju knas alltid. Ja, det är sant. Men däremot tycker jag det här med, jag håller inte med dig om det här med arvet Åsa faktiskt, för att sen också så att folk inte får styra över sina pengar. Det är de här familjerna, när du refererar till USA, det är ju inte så att de här familjerna inte har några tvister för att man kan göra så. Nej, det är sant. Det är ju liksom... Det är det jag menar. Alltså... Och i Sverige tror jag till och med att det är så att ger du bort pengar innan för nära en på till kanske ett barn eller något annat, så kan det också bli... Ja, det kan bli... Exakt, så det är ju... Det kan det göra. Det är ju barnen, föräldrarnas pengar. Hur många familjer... Det här var ju en chock för mig när jag flyttade till Sverige. Så många familjer där man bara, men vi pratar inte med dem på grund av någon arvstvist mellan moster och mormor. Och, alltså, sådana saker som bara delar svenska familjer. Även när det finns en bröstarvingeregel. Liksom. Alltså man kan göra som makarna Myrdal, lägga allt i en stiftelse och barnen blir bokstavligen arvslösa. Eller Cornelis Vreeswijk gjorde ju det. Så att hans son Jack ärvde inte en spänn. Lyckliga familjesituationer bägge två. Jag tänker, hur kommer det här påverka världsekonomin? Alltså, för det är ändå så att om man nu jobbar ihop en massa kapital, de investeras... Jobbar inte ihop kapital. Nej, förlåt. Men som Bill Perkins, man flyttar pengar hit och dit och spelar poker så att man får 100 miljoner på banken och de investeras i aktier och sommarställen och fastigheter, vad det nu är. Men om man då ska ta de pengarna och spendera dem på resor och spa-upplevelser. Ja, och vad? Alltså det där, hans babbel det är verkligen babbel eftersom man kan inte göra av med så där mycket pengar under ett liv. Det tror kan jag inte går köpa hur utmärkt. många
balettdansöser som helst eller jotter som helst. Eller, Balettdans? jag tog som ett exempel på det mest dekadenta man kan göra. Människohandel så Köpa upp en balettensemble till hotellrummet. Det är den stora frågan när man pratar om pengar och livet. Hur mycket pengar behöver man för att bli lycklig? För vi är förbi punkten att pengar gör en lycklig. Man måste ju veta vad man ska göra med pengarna. Hur mycket pengar behöver man för att bli lycklig? Och lycka i så fall självständighet. Det är det man vill knäcka och i så fall hur kommer man till den punkten? Exakt. För att bara jobba på, har du 10 miljarder eller 11 miljarder? Ja. Eller jag vet inte vad... Det är klart att självständighet är... Självständighet, men den kanske har vi 5 miljoner lika gärna. Eller kanske 750 000, jag vet inte. Ja, Eller på banken eller... Jag ser framför mig hur liksom enorma kapitalflöden går från liksom riskkapital och nya affärsidéer till resor, alporter och såna här safarilodger i Afrika. Men det tror inte ni på? Alltså. Nej, det är ju sandkorn det de kan göra av med under ett liv jämfört med vad de äger. Man kanske bjuder på i värsta bröllopet. Jo, men jag tror det till exempel. Ja. Jag Bara tror som ett exempel. Som ett exempel. Jag tror att, att upplevelser absolut är det man får lägga pengar på. Så du kan ju köpa massa saker, men i slutändan tror jag upplevelser är det som kommer toppa på toppen på det du gör med mest pengar på om du är riktigt rik. Mm. Du kan köpa en bil till eller ska du åka liksom till något ställe du inte varit på. Något sånt. Ja, men bil är en pryl, det tror inte Bill Perkins på. Nej, men jag tror inte på honom så där slaviskt som du gör. Nej. Och jag känner ändå att jag har lite dig med på min sida. Men jag tänker inte släppa det här. Kommer det påverka klassamhället om vi nu liksom skulle spendera mer och liksom investera, spara mindre? Nej, jag tror inte det. Nej. Alltså jag tror att det skulle kunna gynna ekonomin om de började spendera pengarna istället för att bara ha dem i olika fonder eller aktier. Som Marx säger, orörligt kapital är dött kapital. Så det är väl bra att man cirkulerar pengarna. Men att det skulle ändra på klassamhället tror jag inte. De kommer ju fortsätta vara överklass. Deras barn kommer fortsätta vara överklass. Alltså Det spär ju bara på klasshatet när man hör rika människor säga så här: spendera allt ni har. Så här. Om man inte har någonting. Man bara, det är redan på en Folk blir bara förbannade fredagspizza. av det här. Ja, men det håller jag verkligen med om. Alltså, det är verkligen ett klassperspektiv på att ens kunna diskutera den här frågan. Ja. Det är sant. Nej, men ju äldre man blir desto mer sparar man. Så har man sett liksom att en genomsnitts 80-årig i Sverige sparar typ 2-5 000 i månaden. Så. Jag sparar en genomsnitts 80-åring 2,5 och så säger man att pensionärerna har det tufft. Ja, men det finns ju fattigpensionärer. Det finns ju... Jo, men genomsnitt är ändå 2,5. Det är mycket pengar. Det är mycket pengar. Det är mer än... Nej, det är inte mer än... Det finns några som drar upp snittet kan man säga. Ja, det tror jag definitivt. Men att det ändå finns liksom en rörelse mot att spara mer ju äldre man blir. För att Man blir snålare och snålare. kanske och inte liksom känner för att åka till Serengeti liksom när man är 80 plus. Ja, eller man tänker på sina barn som man har försummat och arbetat bort. Ja. Ja, också Så vill man betala av det där. Eller så vill man som mellanläget att de ska få, som du var lite inne på, så med att så här, de ska kunna få en slant till insatslägenhet. Och och det är liksom, men sen tror jag problemet är barnbarnen. Sen tror jag problemet är att folk som blir gamla blir 99 av 100 blir fruktansvärt tråkiga också. Hittar inte på någonting, har ingen fantasi, blir stillasittande. De blir rädda också. De blir rädda. Resa, till exempel. De är ju inte av med några pengar. Alltså, Det här Bill Perkins-resonemanget är ju också ganska onevrotiskt och på något sätt optimistiskt. Jag känner i alla fall att jag skulle aldrig kunna säga till mina barn: nej, ni får inte ärva en själva, för hur ska de då klara sig? Jag har en nevrotisk relation till mitt liksom, föräldraskap. De behöver min hjälp även när jag har dött i form av ett arv. Kan ni relatera till Det är väl inte neurotiskt, särskilt inte om man tänker att den här generationen inte får det bättre än sina föräldrar. Så det, Ja, och AI eller det, vi är inne på andra generationer nu som inte får det bättre. Precis. Så jag tycker inte det är neurotiskt. Det är bara rationellt, skulle jag säga. Jag tycker hela resonemanget är liksom bortskämt. Jag tycker att vi ska skriva mer böcker om att jobba hårt och känna lite njutning av det istället. Jag tycker faktiskt det. en härlig exakt så. Som levereras av Claes de Frey. Eller förlåt, om jag säger precis, eller jobba mindre och lev lyckligt nu istället. Förlåt, jag menar inte att man behöver men den här idén att man ska jobba så jävla hårt och sen så bara ge bort och inte känna någon njutning. Men jag förstår vad du menar. Jag önskar att jag kunde njuta lite mer av det jag drar in.
Mammons Rika. Lite snabba nyheter nu. En av de stora snackisarna i den svenska mediebranschen just nu, det är att Bonnier News har beslutat att outsourca redigeringen av sina bilagor till Vietnam. Alltså samma Bonnier News som 2022 delade ut västar tillverkade i Myanmar med texten "För det fria ordet", Bonnier News. Åsa, vietnameserna, de är säkert väldigt duktiga på att redigera tidningar, men deras tillgång till det fria ordet, den är så att säga ganska begränsad. Hur tondött är det här egentligen? Jag måste säga, jag tror att de är väldigt skickliga på att redigera vietnamesiska tidningar, men att vara redigerare är att vara journalist. Så det tycker jag, alltså svensk journalistik ska göras här, tycker jag. Tror jag blir bäst. Men jag vågar inte säga något om det andra, för jag är så rädd att bli stämplad som antisemit eftersom Expressens ledargarnityr har sagt att det är man om man kritiserar ägarfamiljens beslut om detta. Så jag håller tyst, jag med Aha, okay. Jag visar vett och etikett här. Ja, men Claes, du är inte fullt lika väluppfostrad. Eller lika intressant för Expressens ledarsida. Det är vilket som. Ja, men det här är ett ganska tydligt tecken i tiden där man till och med outsourcar liksom redigering av tidningar till låglöneländer. Ja, det är inte nytt ska jag säga. Och jag tror att Åsa är försiktig, för det är säkert bara en kvart kvar till Schibsted gör något liknande. Så jag tror det finns kan det vara. Viss känsla av det. Jag tror att det Bonnier gjorde fel här, det är att jag har ju, liksom du Jonas, varit Bonnier-anställd innan det hette Bonnier News. Och då gjorde de alla möjliga konstiga grejer, men då gick det så jävla dåligt. Och det var, tidningar måste finnas kvar och man slogs för det och liksom folk fick sparken hit och dit. Och då hade man ett manövreringsutrymme på ett annat sätt. Nu har man liksom trott att man har samma manövreringsutrymme fast det går väldigt, väldigt bra. Och då tror jag man blir helt chockad och säger så här: hallå, vi ska ju bara skicka några tjänster till Vietnam, vad håller ni på med? Och där tror jag man gjorde en grav missuppfattning faktiskt. Men det är klart att det är tondövt när man har så hög svansföring vad gäller yttrandefrihet och pressfrihet. Och sen så ska det här göras i ett land där allt det där är strypt. Ja, men Vietnam är en totalitär diktatur. Ja, men det är ju det. Och de fängslar journalister. Och en av de journalisterna är ju årets Tucholsky-pristagare. Och priset ska delas ut i Bonnier konsthall. Det ser rätt illa ut. Aj. Men det finns ju liksom andra länder. Jag gjorde ju baltiska länder förut. Alltså det borde finnas... Och det är skillnad på demokratier och totalitära. Ja, men exakt min poäng. Det går ju att göra det här redigeringsarbetet. Sen håller jag med dig, Åsa. Viktigt att påpeka att det är ett journalistiskt jobb som inte man ska hur som helst. Men om man ändå tror att man kan göra det så finns det ju andra länder som man kan göra det billigt. Jag fattar inte hur det är tänkt att göras. Alltså jag förstår inte hur det är tänkt. Ja, men du skickar in det där väldigt mallat. Förut gjorde TT det för magasinen. Det gick tyvärr inte för det blev så mycket mer arbete. Då skriver du textrad 1, alltså där är verkligen klippa och klistra. Okay. Så måste det vara supermallat. Men det är ju inte tillbaks till gamla goda Bonnier tidskrifter med liksom ADs och vad heter han? Kapten Haddock på Veckans Affärer som vi jobbade med. Så fort man sa emot honom var man ett hot mot demokratin. Det var liksom samma det var tider det. Ja, det var faktiskt. Försämrad konkurrenskraft, dåliga finanser, urusel integration. Framtiden ser mörk ut. Jag talar naturligtvis om svensk tennis. Men aktivisten och miljardären Christer Gardell, han vill genomföra en kupp. För är det något som Christer Gardell bryr sig om, då är det svensk tennis. Han erbjuder sig att skänka 100 miljoner till förbundet mot att man sparkar hela styrelsen. Det är härligt med förmögna människor, vi har pratat om det tidigare, men det är härligt med förmögna människor som engagerar sig. Ja, jo, visst är det. Nej, men alltså så här, det finns ju någonting i det han säger som jag håller med om. Att svensk tennis håller för dålig kvalitet. Ja, för att historiskt sett så har vi varit ett väldigt starkt tennisland. Litet land, men vi har alltid haft en eller två riktigt bra tennisspelare. Och efter Robin Söderling, sent 00, tidigt 10-tal, så har inte vi haft någonting. Så någonting är det som inte funkar lika bra. Och jag tror inte att det är kidsen på TikTok och inte vill spela tennis. Jag tror att det är någonting systematiskt. Och går man in med så här mycket pengar så vill man ju gärna ha en eller två platser på styrelsen. Så det är ju gängse. Men att ha det som krav att man byter ut hela styrelsen, det är ju lite magstarkt kanske. Men jag tycker inte man ska byta ut någon i styrelsen. Varför? Det här att man ska kunna köpa sig till makt på det här viset. Men det är väl, investering är ju, alltså det är det. Ja, du får 100 miljoner, jag får 2 styrelseplatser. Men jag måste säga att jag tycker Kahn är ett föredöme i den här frågan. Alltså så här,
Om man säger att det går dåligt, han älskar tennis, han har råd med det här, och så säger han så här: jag är beredd att bekosta, alltså det är inte 10 000, 100 miljoner kronor. Vad ska han satsa det på? Det är som ni är inne på. Jag tror inte Björn Borg hade ställt sig och stuttat bollar mot garageinfarten om TikTok hade funnits. Det tror jag faktiskt inte. Jag tror det spelar rätt stor roll. De här pengarna kommer gå till att unga människor ska röra sig mer. Om han då säger så här: jag går in med de här pengarna, 100 miljoner kronor. Men då ska styrelsen avgå. Jag hade gått, om jag hade suttit i den styrelsen hade jag gått direkt. Jag tycker fler skulle göra som Christer Gardell. Va? Nej men gud. Kul. Vad ska det sluta? Finns det någon gräns för vilka föreningar man får gå in och köpa? Det måste... Eller är det bara Tennisförbundet? Nej, förlåt, jag menar inte att det ska vara lagstadgat, man kan köpa det. Men han lägger ett förslag som är tydligt. Han är beredd att bekosta det, han ställer ett krav. De får medlemmar. Exakt, de kan ju rösta nej. Det lägger man inte i. Är det okej med politiska partier att göra samma sak? Alltså, du kan ju starta ett politiskt parti, så det kan du göra nu. Ja, men att gå in och säga så här, det här är, nu ska nu lite annan politik här, Moderaterna, thank you. 100 miljoner. Det tror jag. Det finns ju dessutom register. Men kolla, LO säger att nu stryper vi bidragen till Socialdemokratiska arbetarpartiet om ni inte för den här politiken. Det är men ni har rätt, det var ett dåligt exempel från min sida. Men jag gillar inte riktigt det här att den som har pengar bara kan gå in och ställa krav och villkor på det här viset. Folkrörelse Sverige. Ja, men om det är sunda villkor. Jag vet inte om Tennis Sverige har varit det klassiska folkrörelse Sverige. Det är inte där liksom det har varit. Men snart, jag beundrar om det stannar vid idrottslivet eller om det här går in i vilka verksamheter som helst. Då fattar man ju inte i så fall att organisationer betyder någonting för politiken i Sverige. Och då kan man liksom köpa sig in i friluftsfrämjandet eller whatever det är för att man vill inte ha det ena eller det andra. Jag måste säga så här, punkten är så här, den här personen säger så här: det går jättedåligt. Jag går in med 100 miljoner kronor. Alltså det är inte igen, det är inte... men hade det varit sämre om det var 20 miljoner? Alltså så du tycker att det finns en prislapp här också då som är... Absolut. Men jag kan inte säga vad brytpunkten ska gå. Det är pragmatiskt måste jag säga. Jag är pragmatisk för jag tycker att han är konkret. Han vill förändra någonting. Han går inte in och säger så här: men då måste ni rösta på Sverigedemokraterna eller ni ska spela badminton istället. Han vill ju bara väl. Och igen, om jag hade suttit i en sån styrelse som man har misslyckats med sitt uppdrag och så kommer någon i pragmatiskt, vad tror du om det görs här istället? Ja, nej, jag tycker det är början på något som jag inte gillar alls. Nej. I senaste numret av Finansmagasinet, där kunde du, Claes, avslöja att Bo Lundgren, tidigare moderatledare, och Göran Persson, tidigare sosseledare och PAMP, de har nu förenats i sitt arbete för att utse en ny ordförande i Swedbank. Alltså, de här var tidigare bittra fiender. Nu är de uppenbarligen såta vänner. Varför? Både ja och nej ska jag säga. Det var ju, alltså, vad heter den här boken om de Gaulle, min bästa ovän, kära ovänner. De var ju då, de är ju väldigt lika Bo Lundgren och Göran Persson på ett sätt. Sen så är den ena var moderatledare och den andra ledare för Socialdemokraterna, och då tålde de inte varandra. Men de förenas nog i samma generations barn, skiljer några mellan dem. Det är ju alltså, det är personer som har jobbat på Finansdepartementet. Kärleken till sunda statsfinanser och en stark balansräkning. Och det faktum att bägge två kan enas om att Göran Persson vann. Det tror jag avgör saken. Rent sociologiskt tror jag. Ja. Agri, är inte lite tråkigt med den här bristen på uthållighet i fiendeskapet? Jag har beefs med folk, jag har glömt varför jag har beefs med dem. Jag har beefs med folk av solidaritetsskäl. Om en vän till mig säger om den personen gjorde någonting illa, då har jag en beef med den personen i resten av mitt liv. Och jag minns inte ens varför, men jag minns någon det. Agri Ismail glömmer inte. Men om Christer Gardell kommer in och ger 100 miljoner så kommer det vända dem allihopa. 100%. Men ingen har berättat för mig att Christer Gardell har gjort någonting elakt heller. Därför han är beef att... Men jag vet inte också den här bilden om att politiker, även om de är i olika block så att säga. Min uppfattning är att de inte hatar varandra så mycket som att... Nej, det tror jag inte alls att det ligger rätt mycket mellan blocken och folk är goda vänner och så vidare. Framförallt så tror jag att man förstår den andra ganska bra. Ja. Man har samma jobb. Jobbar på samma villkor. Exakt. Och svårt att styra ett land, etc. Men är det dåligt för demokratin? Att man på något sätt, vi väljare ser att de står och debatterar och bråkar i talarstolen, men egentligen så tycker de samma saker. De är polare och they scratch each other's backs. Jag tror att det är bra för demokratin att man kan se att man kan ha ordskiften, men sen att man faktiskt kan respektera varandra och kanske till och med gilla varandra när kameran är stängd.
Jag tror att det är viktigt. Så är inte Däremot fallet. att alla tycker likadant, det är ett Exakt. stort demokratiskt problem. Exakt. Men det är en annan fråga. Detta är ju inte fallet här i Mammons rike. Så fort kamerorna stängs av så då börjar vi tjafsa och bråka och klöser ögonen ur varandra. Vem tycker du illa om? Vem har du sympati mot? Mejla in till mammonsrike@efn.se. Vi får se vem av oss som Ja, precis. Hatmejl. Keep watching the kingdom of Mammon. Keep watching the kingdom of Mammon. Ja, nu ska vi bli lite allvarliga här, för nu ska vi prata om AI. Åsa, frågar du ofta AI om hjälp? När då till exempel? Jag gjorde det senast igår för att jag ville veta vilka ställen i Bibeln som numera mördade Charlie Kirk och hans hustru Erika hänvisar till när de förklarar vad ett äktenskap går ut på. Först så googlade jag, fick inte fram det, frågade Chatte, som han heter i min familj, och fick svar på 3 sekunder. Dubbelkollar du det då? Alltså hur... Då dubbelkollar jag det. Just, men du ska börja då åtminstone. Ja. Och när du fick ett uttömmande svar, tackade du för hjälpen? Nej, jag har slutat med det. Min man, han tackar så mycket som man tänker att han tror att det här är någon han ska löneförhandla med. Jag har slutat tacka därför att jag tänker att... först så tänkte jag så här, man ska behandla... Om man inte tackar chatte eller... Ja, så slutar man tacka riktiga människor också. Men nu tänker jag helt tvärtom. Att mitt enda sätt att fatta att det här inte är en riktig människa, utan det här är någonting annat. Som jag ska ha makt över, som jag ska ha kontroll över, det är att inte tacka, att inte behandla dem som människor. Det här är ett resonemang som kan stå dig dyrt, Åsa Linderborg. Vi ska återkomma till det alldeles strax. Men först ska jag påpeka att Internetstiftelsen, de gör återkommande undersökningar, svenskan och internet. Och här senaste gången man gjorde det så visade det att alltså, användandet av AI blir allt mer vanligare. Och svenskarna de använder AI bland annat för att citat besvarar komplexa frågor och stöttar som en vän. Och rådfråga AI-verktyg om hälsa och sjukvård eller använda AI-verktyg i sitt jobb. Slutcitat, för att nämna några saker. Men den här ökningen i användandet av AI, den blir ju allt mer intressant. Jag tänker så här, jag bollar över frågan till dig här. Claes, du är ju en väluppfostrad man. Tackar du AI för hjälpen när du använder chatte? Jag berättade just för Åsa som renoverar sitt kök att jag inte har diskmaskin. Jag har heller aldrig använt. Är det sant? Jag har använt AI då antar jag alltså utan att veta om det, men jag har aldrig gjort det överhuvudtaget. Varför inte? Är det av princip eller? Ja, men både så här, lite princip, lite... jag vill inte gynna AI på det sättet. Men jag tror att Är du teknikfientlig? Jag ska säga. Och långsam in. Men jag tror att jag kommer komma dit. Det är absolut inte så att jag... Men på en rak fråga så har jag inte gjort det och då kan jag inte heller svara på om jag ska tacka nej till det. Man brukar ju säga att det säger väldigt mycket om en person hur han behandlar till exempel en städerska på jobbet eller en servitör på krogen. Är det samma sak med AI? Hur man behandlar AI? Så jag är kluven i den här frågan. Det är verkligen dels det som Åsa säger, att man ska kunna skilja mellan en människa och en AI-tjänst. Jag håller med, men det är också gjort så att vi inte vet. När jag har en chattbot så är det otydligt ibland om det är en människa på andra sidan eller om det är en... Men det förstår jag också. En chattbot, alltså när jag chattar med någon, då är jag otroligt vänlig. Samma här. Ja. Man vet inte. ChatGPT vet man, det är liksom det är. Jag har haft en Google Home rätt länge, så smart högtalare. Den tackar jag av ren princip. Och jag tror att jag tänker så här. Claes, har du hund? Nej, tyvärr inte. Nej, okej. Vi andra har hundar. Ja. Jag har haft hund. Okej. Man säger ju inte vad som helst till sin hund. Även om den inte förstår. Det finns vissa saker man inte skulle säga till sin hund. Även om man vet att den kommer inte fatta. Om jag säger det i en tillräckligt fin röst så kommer den bara liksom vara glad. Så artigheten där handlar mer om mig än om hunden. Jag förstår vad jag menar. Och på så sätt tror jag att en viss nivå av artighet vad gäller även maskiner är någonting som jag vill ha i mitt liv omkring mig. Tror jag, men jag är inte 100 på vad jag Det kommer säger. kunna vara att du går in till en religiös byggnad så beter du på ett visst sätt. Även om inte Även om inte jag tror på det, av respekt till mina medmänniskor. Exakt. Typ.
Jag måste säga att jag inte reflekterat över det här överhuvudtaget förrän jag såg ett inlägg från Kai Cenat som är en av världens största streamers. Vi ska titta på ett klipp där han och hans vänner behandlar en AI-driven robot. Det såg ut så här. För de som lyssnar och inte tittar på det här inslaget så är de är ganska taskiga mot den här roboten. Men roboten ser ut som en människa. Ja. Långa ben som Claes ungefär. Ja. Och rör sig mjukt och mänskligt. Har ett huvud. Ja. Men det här är ju en robot. Man ser det små på. Det finns ju mänskliga roboten. Det ser dessutom så att säga, den ser inte stark ut, den ser svag ut och osäker. Och så de här personerna som mår bra av att sparka på det. Vad är det för dumheter? Man ska väl inte sparka på något som ser ut liksom... jag tycker det är skitdåligt. Det är psykopater. Exakt. Det handlar inte om att roboten ska känna något. Det är ju inte en varelse. Men ändå, de har något i sig. Exakt. Var de här som sparkar, varför mår de bra av att göra det här? Det finns ju en rörelse just nu som jag tycker är lite märklig, där man vill hindra folk från att använda begreppet clanker. Har ni hört det här? Nej. Clanker, det kommer från något gammalt Star Wars-spel från 2005 som är typ en svordom gentemot robotar. Som nu används gentemot robotar och AI-tjänster. Och det finns några som säger att det här är typ som att använda n-ordet. Ni ska inte kalla AI-tjänster eller robotar för clanker. De blir ledsna. De blir ledsna och det, är liksom, det bör inte användas. Och jag tycker att det är intressant att vi börjar prata om robotars och AI-modellers eller rättigheter. Samtidigt som mänskliga rättigheter står i så låg kurs som de någonsin har. Det är en poäng. Det är liksom, vi respekterar inte människor alls. Men på något sätt bara, hur känner vi kring de här AI-tjänsterna? Det är som, typ invandrare kommer att ta våra jobb, hemskt. AI kommer att ta våra jobb, framtiden. Alltså det är någonting där som stör. Ja, det är sant. Och jag kan inte liksom komma fram till, för att jag tror återigen på att man ska vara artig i sin omgivning, huruvida det är en maskin eller inte. Samtidigt tror jag att det är fler människor än du tror som är ganska rädda för att AI kommer att ta jobben. Ja, med all rätta. Det gör de ju. Men kan du ändå förstå min poäng att man måste vara medveten om att det faktiskt är maskiner? För att annars så får de ju makt över... Om man behandlar dem som jämlikar så har man ju också en mental förberedelse på att man ska vika sig. Men jag tror att många av de här företagens jobb går ut på att vi inte ska känna oss 100% säkra vad vår relation är. Ja, just det. De pratar ju väldigt, de här chattbottarna som lägger in liksom emojis och have a wonderful day, smile face. Man bara, är det en människa eller inte? Jag vet inte. Och det görs med flit att jag inte ska veta. Att det ska kännas mänskligt. Man ska vara snäll mot robotarna. Man vill inte ha en elak AI eller en mobbad AI som tar revansch om 20 år, tänker jag. Och det här är intressant, för i tv-serien Silicon Valley som gick på HBO för några år sedan så nämndes tankeexperimentet Rocco's Basilisk. Are you familiar with a thought experiment called Rocco's Basilisk? No. Nor do I care to be. If the rise of an all-powerful artificial intelligence is inevitable, well, it stands to reason that when they take power, our digital overlords will punish those of us who did not help them get there. Enkelt förklarat så menar Rocco's Basilisk att det är oundvikligt att AI en vacker dag kommer att ta över. Och när det händer, då kommer AI straffa alla de som varit taskiga mot robotar eller AI-bottar. Hur kommer jag räknas då, tror du, som inte har konsumerat överhuvudtaget? Ja, det här är inte... Bra fråga. Jag tänker att Kai Cenat, han kommer få det tufft. Men jag skulle kunna säga att vinnare faktiskt. Det tror jag med. Du kommer, eller är det som en dark horse i varje fall? Ja, jag Nej, men du spar på krutet och så kommer du att joina vinnaren i det här. Jag och Gardell på slutet går upp. Men jag tänker också att det här aktualiserar oss som sitter här. För jag menar, när AI tar över, om jag vet inte, blir det 5 eller 10 år, de kommer ju naturligtvis gå tillbaka i backloggarna och scanna alla Mammons rika avsnitt. Och kolla upp, Åsa Linderborg, vad du har sagt om AI. Och straffa dig om du har varit taskig. Ja, men Det är lite den här Pascal's wager-grejen. Vad är det? Det är ett tankeexperiment om att
Det är lika bra att du dyrkar Gud, även om det inte finns någon Gud. För att en evighet i ett helvete är mycket, mycket värre än priset du betalar genom att dyrka Gud idag. Så liksom, det gynnar dig att tro på Gud. Till AI, chatte och allt vad ni heter, bottarna där ute, om ni ser här så ska jag har alltid famnat den nya tekniken. Jag tycker det är jättebra. Jag gör så här. AI. Shop och Sally. Bing, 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 bing. Nu är vi framme vid det avslutande momentet i vårt vackra, härliga, läckra program Mammons rike. Där vi köper och säljer valfria saker. Och jag tänker, Claes, du är ändå en form av hedersgäst. Du ska få köpa eller sälja någonting. Köp! Vad köper du? Svenska Tennisförbundet. Och se. Ja, jag köper Svenska Tennisförbundet. Och sen så ger jag bort det till Svenska Badmintonförbundet. Visa att med mycket pengar kan man skapa stor konst. Får jag bara... Hoppa dig, Åsa Linderborg. Spelar du tennis? Nej. Spelar du badminton? Nej. Tack. Agri, Ismail. Ja, jag säljer. Det var på den här restaurangen Brutalisten av konstnären Karsten Höller. Har ni varit där? Nej. De har ett manifest att man ska liksom laga mat och respektera ingrediensen. Och att varje maträtt ska bestå av en ingrediens och salt och vatten går bra, men ingenting annat. Va? Och det Nej, är som intellektuell experiment jättekul. Som mat, nej. Man går dit en gång. Man går dit en gång och man bara, nu har jag testat det här. Hur var prisnivån? Jag tror att det är... Var det value for money? Nej, men det är såklart det inte är. Men det är ju... Var det så här blomkål med lite salt på? Eller? Exakt. Ja, men verkligen. Blomkål, inlindat i mer blomkål och så lite salt. Och så kyckling. Och så var det. Alltså, fransoserna vet ju vad de säger när liksom allt ska vara smör och fett. Och det är ju smakligare ändå. Det där säljer vi rakt av. Rakt av. Åsa Linderborg, köp eller sälj för dig då? Men jag säljer något som jag tycker att alla borde sälja. Kim Kardashian har ju ett klädmärke som heter Skim. Och hon lanserar nu en stringtrosa med könshår. En återgång till hårade skönhet. Ja, jag bara tänker, varför lägga pengar på någonting som faktiskt är helt naturligt? Bli vän med din kropp bara istället. Men vadå, det här kroppshåret i de nedre... Det är det som heter könshår. Alltså det, Är det liksom artificiellt här eller är det... Det är inte hennes könshår. Det är artificiellt. Men själva... Könshår som en dekoration? Som dekoration. Okej. Är det bara jag som tycker att det här är... Nej, men det är skruvat. Margiela, modemärket, hade ju en haute couture-visning för några år sedan som blev jätte uppmärksammad. Och där hade de så här Merkins som var så här könshår. Och det är märkligt att ur hela den kollektionen så är det som nådde masskulturen. Det är konstigt. Det låter lite som ortodoxa judinnor, alltså ultraortodoxa kvinnor som rakar av huvudet och sen sätter på sig en peruk för att inte visa sitt riktiga. Men jag vet inte hur de sköter sitt underliv. Men jag måste säga att jag tycker att det här är bland det dummaste jag har hört faktiskt. Det säljer vi rakt av. Härligt. Det var köp- och säljrekommendationerna från Mammon-panelen denna vecka. Tack för att ni tittade och tack för att ni går in på efn.se och lyssnar, läser och tittar på allt härligt vi har att erbjuda. Nu stänger vi butiken och säger hej då. This is the end and we will be back. The kingdom of Mammon. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.